sjukaste jag sett. Jag kan inte. Välkomna tillbaka till oss på Custom Clubs. Jag står här med Oskar Fält. Yes. Här försökte jag liksom tagga igång lite nyhetsbehag, det händer grejer och du står där. Inte det här taggande nog? Jo, men jag tycker det. Ja, Vi är i alla fall här idag och vi ska prata nyheter inför 2025. Exakt. Och idag kommer vi fokusera på Cobra. Ja, det kommer vi göra. Och vi kommer fokusera på deras nya släpp som de gör. Det är en helt ny serie av Woods som de alltid gör. Ja. Och det är det vi kommer fokusera på här. Men Men det är något vi faktiskt kommer fokusera ännu mer på idag. exakt. Normalt sett fokuserar vi på vad fasen är det i kronan. Men vi kanske släpper kronan. Än så länge. Ja, för att jag skulle vilja säga så här. Ja. Vi har ändå faktiskt just nu sett och klämt och känt på typ allting som kommer inför 2025. Har vi gjort. Är det någonting som faktiskt sticker ut, om du frågar mig, så är det Cobra. Oh ja. Men det är inte det här som sticker ut, Det är här. utan det är det här. Och det är den lilla pluppen här då. Den här adaptern är helt ny för i år. Cobra Future Fit 33, va? Exakt. Heter den. Och vad är det som är så speciellt med den här? Ja, men innan har vi haft, men som alla vet, Cobra har ju varit enstaka sån här. Nu har vi en ring som vi har lagt Men de har haft My 8 Fly, 8 inställningar. Precis. Vi har kunnat ändra loft och vi har kunnat ändra lite lie. Det vi kan ändra nu, det är till 33 olika inställningar. Det är första driven någonsin som vi kan ta lika mycket flat som vi kan ta upright. Vi kan också göra en flat med mer loft. Och med den här konstruktionen kan vi också påverka loftet på klubban utan att påverka bladvinkeln så jäkla mycket. Vilket är intressant. Det är ju det som jag kan prata lite för mig själv, absolut. Men bara att ha en fairway wood här till exempel och en 3. Jag vill göra den 2 flat. Ja. Vi har inte kunnat jobba med det förut. Nej. Varken i fitting eller knappt i tourbussarna heller. Visst, du kan bäcka och bonda och knäcka limmade klubbor och lite sådär. Men helt plötsligt kan vi jobba med det i fitting. Och vi kan jobba med det åt alla håll. Vem behöver det mer än proffsen? Jo, det är ju vi skiter för som går runt och hackar på våra åkrar där hemma. Så att, nej, jag tycker det här är fenomenalt. Och vad var det vi pratade om i våran summering om 2024? Vad ville vi se på marknaden? Vi ville se mer fittingmöjligheter. Mer flat åt folket, Ja, sa vi. mer flat åt folket. Exakt. Precis. Och här har vi faktiskt en möjlighet. Cobra lyssnat på. Ja. Så att visuellt, om vi kollar på adaptern, så ser den ju faktiskt ut... Alltså, den adaptern som har varit absolut sämst sett till visuellt sett, det är ju Srixon. Ja, Den adaptern är ju verkligen så här, okej, vet du vad, vi lämnar den. Så. Och den här och den här ser ju lite likadan ut. Ja. Du har siffror, du har bokstäver, du har massa kladd på adaptern. Vilket kanske gör att, hur 17 ska jag veta vad jag ska ha? Vad innebär allt det här? Då har Cobra varit lite smarta, tycker jag. Det tycker jag också. Sen tycker jag att de hade kunnat strunta i det. För att gör man en fitting ska man inte röra den här rackaren. Det är ju som att liksom... Men gör du en fitting så inte röra? Vad menar du nu? Nej, men alltså, gör du en fitting får hem din driver. Jag säger att du ska ha inställning A4 på den här. Du ska inte röra den. Gör du det är lite som att... Ja, men då har vi inte tagit vara på fitting. Då har vi försökt göra någonting men annat. om vi får också... Ibland får vi anta att folk köper klubbor utan att göra fitting hos oss. Ja, jo. Vissa gör ju det. Men vi har 33 inställningar. Ja. Och säg då att du köper en ny Cobra Driver. Jag har inte ens berättat vad den heter ännu, men vi kommer till det. Ja. Du köper en ny Cobra Driver. Här har du en QR-kod. Exakt. Den QR-koden skannar jag. Och helt plötsligt så kommer jag hit. Får du se den adapter-charten som finns. Så att här kan du egentligen se, vill jag ha en högre bollflykt? Vill jag slå den mer höger? Vill jag slå den lägre? Vad händer om jag gör den flat, lie, upp och ner i loft, face angle och allting? Sjukt
enkelt att förstå för konsument. Även mig. Jag kommer jobba med den dagligen eftersom jag kommer aldrig kunna lära mig de här 33 olika men precis. Så att vi har ju det står massvis med saker här. Ja. Men det du behöver veta är att men du ska B3. Ja, men då sätter den på B3. Så i med huvudet, då vet du där vad det innebär. Jag kan tycka att det här är nästan behöver man inte ens ha på adaptern. Nej. Och det här är intressant för att så mycket som jag använder adaptern för att optimera bollträff. Med 33 olika inställningar, då kan vi verkligen jobba millimeter. Det här är skitbra. Jag kan säga, jag har vetat om att detta skulle komma ett tag. Det tror jag många där ute har gjort också, för det har cirkulerat lite grann med den här adaptern. Men just det här att kunna sätta den flat. Mer flat åt folket som vi pratar om. Alltså så här, jag har ju redan nu bestämt mig typ utan att slagit vad jag ska ha. För att jag vet att helt plötsligt så kommer jag kunna sätta en flat, en driver och framförallt fairwoods och hybrider också. Väljer du något annat så kommer jag bli sur på dig. Ja, faktiskt. Så att där har vi egentligen, enligt mig personligen, faktiskt den största innovationen som kommer 2025. Vad vi vet hittills. Det står för mig. Du kanske tycker något annat? Nej, jag håller med. Men framförallt ur fitting-perspektiv så kommer vi kunna jobba upp 1-2 nivåer. Framförallt med Cobra-produkter. Absolut, och det här kommer nog ändra marknaden lite grann. Tror jag. Jag hoppas det. Ja, men jag tror det. Tidigare har det funnits ett märke som vi har kunnat göra flat innan och det är Ping. Och Titleist har vi också kunnat göra flat. Titleist är det enda som har gjort flat och upright. 0,75 flat och mer upright då. Och tittar vi på Ping så har vi kunnat göra den flat, men den är också otroligt upright från start. Från början, precis. TaylorMade extremt flat från start, går att göra upright. Här kan vi göra åt bägge håll. Så lika mycket. Exakt, så vi kan 2 flat till 2 upright på den här nu då. Och vi jobbar loft i 2 graders också. Jo. Så att vi kan skicka upp loftet och göra den flat. Vi kan skicka ner loftet och göra den flat. Vi kan göra den upright. Ni fattar, vi kan göra 33 olika inställningar på vår driver. Du kan göra allt. Så det är någonting som faktiskt vi är väldigt exalterade över att börja komma igång och jobba med och testa. Hur kan vi optimera bollflykter? Och vad Cobra gör bra, det är att de kommer med detta, vilket innebär, jag tror att fler personer 2025 kommer i alla fall testa en Cobra-driver. För har vi något bekymmer, till exempel, men jag har en tendens att tå mycket eller överdra mycket, kanske är det bara Cobra som kommer kunna lösa det bekymret tack vare sin adapter. Mycket möjligt. Det får vi se. Ja. Så det är lite om adaptern som kommer. Future Fit 33 kommer sitta på alla Cobra Woods från och med nu egentligen. Och vad är det för nya produkter som kommer då? Nej, men det kommer ju heta något annorlunda i år. Darkspeed hette det förra året. Det kommer leva kvar, men som vi nu har touchat på med den här adaptern. Adapt. Darkspeed Adapt. DS Adapt till och med har de förkortat det till. Exakt. Så sett. Och vi kommer se de huvudena vi är vana vid. Ja. Vi har ett LS, vi har ett X, vi har ett Max. Men vi har också en ny liten rackare. Din favorit? Min favorit. Jag som älskade, vi pratade om det tidigare också, men jag måste säga, Ping 10K, 2024s bästa driver. By far. Tycker jag. Den som jag har inte spelat den så mycket på riktigt, men jag har testat den ordentligt. Ja, och majoriteten fitting så har gått härifrån med en sån. Så är det. Så att vi har ett LS-huvud. Yep. Vi har ett X-huvud. Yep. Vi har ett Max-huvud, va? Max D. Max D. Sen har vi då Max K. Exakt. De har inte döpt det till 10K. Nej. Jag vågar inte svara på exakt vad de mäter i MOI. Det är skitsamma egentligen. Det är skitsamma. Det är förlåtande. Ett väldigt högt MOI. Exakt. Och det här är ju första driven jag har sett Andreas spinna över 2,5. Skitkul faktiskt. Bara en sån grej. Bara en sån grej. Och nästan rakt. Ja. Du har ju slagit den fantastiskt. Den kommer förmodligen sitta i din väg nästan. Ja, vi ska testa lite här om en liten stund och bara snabbt slå igenom modellerna och testa lite skillnader och sådär. Men jag tänker att vi bara börjar väldigt kort och koncist. Vi har ett LS-huvud. Ser väldigt likt ut vad vi har sett tidigare. Exakt likadant. Men det vi kan säga om LS-huvudet är att många har ju velat spela det i Darkspeed. Men att det var lite för lågspinnigt huvud. Lite för oförlåtande. Ja, men det var lite svårt. Alltså, LS i Darkspeed är ett svårt huvud. Exakt. Svårt att fitting, hitta rätt. Yeah. Svårt för de flesta spelarna att träffa boll. Och nu kommer då 10,5-modellen i LS vara lite snällare med en powerbridge i den då. Och här kan vi nog säga 10,5. Perfekt. Men jag vill spela 9. Adaptern. Perfekt. Ja. Då har vi en snäll klubba med rätt lagt.
Så att vi har ännu mer justeringsmöjligheter och de har gjort lite annorlunda på LS-modellen då, som sagt. När vi kommer upp till 10,5 loft gör de den också lite snällare, stabilare och applicerar sin powerbridge som vi har i de andra klubborna. Precis. Sen kollar vi utseendemässigt. Ganska snarlikt. Så går vi från det här alltså på Darkspeeden så hade vi en hel platta. Yep. Nu har de lagt en liten karbontopp såklart. De har karbon i sulan också. Vi har 3 vikter likt tidigare. Väldigt lik vad vi har sett tidigare. Generellt sett ganska likt överlag. Ja. Men det kommer vara en helt annan produkt på grund av det här. Och den här sömmen som vi ser är ny för i år. Ja. X-modellen. Lite samma sak som vi har sett tidigare. Vi har en viktbort bak. Vi har en viktbort fram. Så vi kan jobba med vikter där också. Snyggt tycker jag med den blåa vikten bak. Ja, så att vi har ju även lite olika färgkoder på de här klubborna faktiskt. Precis. Så Xen lirar i blått. Ja. Och den lirar i rött. Max D. Ja. Och det står för vad då? Ja, drå. Förmodligen. Ja. Förmodligen. Och Max K då som är grå. Ja. Och den här kommer ju vara den här. Ja, men den kommer döda många andra förlåtande drivers som både funnits från Cobra innan och andra, tror jag. Precis, och vi ser också att de har faktiskt gjort om sin träffyta. Designen träffyta har de gjort i år. Vilket jag tycker de har gjort väldigt bra. Absolut. Cobra har ju ibland haft en tendens att svävat ut lite. Jag vet inte om de minns den här evighetssymbolen. Jo. Frästa face med alltså sådär. Jag tycker det här ser väldigt klassiskt ut. Det är tydligt vid adressering. Var du vill träffa bollen, hur du vill linjera upp bollen. Påminner lite om så som Fowler ritade på sitt huvud i början av året. Ja, just det. Precis. Faktiskt. Ja. Påminner faktiskt också lite om Titleist. Ja, men det gör väl alla. Det påminner om det var någon annan... Jag tror även... Nej, det ska vi inte berätta just nu för att detta kommer att komma ut. Så vi struntar i det, gör vi. Ja. Men så vi har 4 basmodeller att jobba med. Vi har massa loft att jobba med. Ja. Och vi har återigen väldigt mycket inställningar att jobba med adaptern. Man bara kan sätta en Fairwood i flatt alltså. Ja. Ja, men jag tror också så här, jag tror att Cobra tar ett steg för fitting. Och det har vi märkt även med Darkspeed. De har ju tryckt ganska hårt på fitting. Och det ser ju vi också. Alltså, så som vi har ökat fitting här i år. Det har varit otroligt. Och det betyder ju bara att ni där hemma har blivit mer vakna till att det här är en tjänst som finns för att jag ska få rätt klubba. Inte ett säljtillfälle, utan det är en tjänst för att man ska hitta rätt i den här djungeln som vi har då. Kollar vi på skaftalternativen som kommer finnas till DS Adapt så kommer de köra med Denali. Yep. De riktiga Denali säger jag, för det finns några andra tillverkare som kommer också köra Denali men kommer vara ett Made for skaft. Yep. Så de kör fullt ut Pro-X Denali. De kommer även, nu har inte vi fått hela listan, men vi vet att de kommer komma med ett gäng uppdaterade exotiska val också. Så deras skaftkatalog kommer också se bättre ut. De går in ännu hårdare på det här med fitting. Kunna erbjuda så bra produkter som möjligt för fitting. Kan vi inte toucha på vilket skaft det är när vi pratar om? Får vi det? Tänker du på? Vanquish. Ja, men precis. Alltså, absolut. Det här, nu släpper vi detta idag. Ja. Så de kommer även erbjuda ett Vanquish-skaft. Ja. Som är lättare skaft, ger mer fart, bra stabilitet i det skaftet. Sjukt bra skaft. Alltså, tittar vi på vårat mest sålda skaft, TPT. Vanquish inte långt efter. Det är ett sjukt bra alternativ för den som får spela något lättare och slå långt. Så att det kommer komma också. Jag tror jag kommer vara ett jättebra alternativ när vi kollar på X-modellen, när vi kollar på Max K-modellen. Alla. Ja, sådär. En sak som slog mig nu, det är lite så här, den här Max D. Min känsla är att den kommer hamna lite i skymundan. Till den ja. Det tror jag just också. när vi har adapterinställningen också, vi kan liksom jobba bort det. Ja. Men det återstår att se. Ja, absolut. Sen kan man tycka att det är snyggt med rött. Och det får ju vara så då. Men överlag så ser vi lite samma sak som vi kommer se över hela 2025. Nu är detta det första vi presenterar för 2025. Men utan att säga för mycket så är 2025s tema ganska färgnedtonat. Vi kommer inte se mycket färg 2025 på drivers och serier. Det är mycket grått, det är mycket svart, det är mycket stealth, alltså spionfärger. Om det nu finns en spionfärg. Jag tycker att den färgen skapas i skålkortet istället. Det här står det röda hållet då. Ja, jag tycker mycket rött där. Ja, jag jobbar mycket mörkblått. Kollar vi på de nya Fairway Woodsen också så är det inte jättemycket som har hänt där.
visuellt. Som alltid jobbar man med aerodynamik, optimerar luftflöden. Vi har 3 huvuden. Vi har LS-huvudet, vi har ett X-huvud och vi har ett Max-huvud. Och kan vi säga någonting här? Jo, det skiljer ju 0,5 i loft på de här modellerna också. Så att LS är 14,5, X är 15 och Maxen är 15,5. Men i och med att de jobbar också med så stor range tycker jag. De har 3 modeller. De har så sagt ett lågspinnande. De har en så sagt, Maxen eller Xen är ju core-varianten och en ännu mer höjd. Så har vi också tillsammans med Fit 33 med skaftutbudet. Otroligt bra förutsättningar att hitta ett riktigt bra setup i toppen av bagen. Och här har vi den här lite djupare träffytan som Cobra alltid har haft, vilket gynnar den som slår ganska mycket ner på bollen till exempel. Och där är det ju så här, återigen, jag pratar om det rätt ofta, när man väljer Fairwood istället för att gå på vilket märke vill jag spela, välj profil. Profil. Och vi har lite viktportar på de här också. Maxen jobbar vi med den lite med drawbias, så där har vi vikten mot hälen. Kollar vi LS har vi lite fler. LS har vi 3 stycken portar. Vi kan jobba lite mer tåvikt. Tycker jag ju är trevligt. Och kollar vi på X-modellen så har vi en viktport längst bak. För att kunna optimera lite förlåtelse, höjd. Så det är kort det om det. Är det någonting som du saknar? Som jag saknar? Jag kan tycka generellt sett alla märken. Så det jag saknar hos de som inte redan har det är just ett annat valalternativ till den här profilen. Vilken är det du håller där? Nej, men vilken som helst här. Jag pratar alltså profilen på höjd på träffyta. Om vi nu vill spela samma märke hela vägen i vägen och inser att en låg profil passar mig i träklubbar, skitbra. Finns inte i det här läget. Men ska vi spela en hög profil, jättebra. Då kanske inte det finns hos någon annan. Ingen annan där. Sådär. Men det tycker jag att alla tillverkare skulle kunna ta med sig. Att fasen, vi skapar 2 olika profiler. För här kan vi jobba mycket, mycket mer. Utöver det så tycker jag det här är klockrent. Men jag tänker på en sak. Minidriver. Nu vet inte vi. Vi har inte fått till oss att det kommer komma. Jag hade ju gärna sett att 2025 på något sätt också blir minidriverns år. Vi vet att minst 2 tillverkare kommer ta in det inline. Kanske att det kommer, det vet inte jag. Nej, det vet inte jag älskar ju konceptet med minidriver generellt. Hade gärna sett att det kanske kommer en variant. Kanske kommer lite senare, vi får se. Annars så har vi väldigt mycket att jobba med inför 2025 med Cobras nya DS Adapt. Jag tycker vi ska slå den här jäkeln nu. Vi ska testa lite, se hur det känns, se hur det låter, kolla på lite siffror väldigt snabbt och enkelt så ni får en känsla av vad de olika modellerna gör. Så det ska vi göra nu. Okej, Oskar. Nu är det dags för dig och mig och testa lite Cobra-klubbor. Men jag tänker att det vi ska testa, det är framförallt adaptern och dess olika unika egenskaper. Vad vi kan sätta så att just nu har jag gett dig en Dark Speed Adapt med LS-huvud. Och just nu i A1 standard. Så jag tänker att vi ska testa lite olika inställningar som är liksom extrema åt alla lite möjliga håll. På saker vi kanske inte gjort förut. Vad är det som gör A1 standard? Är det att det är första siffran och första bokstaven i alfabetet? Eller? För Titleist har ju samma. Jag tror det. Borde vara det. Eller dålig kreativitet. Så att det är bara att bomba iväg lite goda slag. Vi kör. Så tar vi det därifrån. Bojaka. Nej, den är inte bra. Nej. Men träffen är horribel. Okay, den är 175 med boll, 273 i luften, 18,97 i spin, totalt 299,4. 0,16. Vi har alla olika preferenser så att säga. Ja. Den är bättre. Bra fart i den nu.
Ja. Men det känns bra. Det var A1. Byter vi? Ska bara tagga lite. Yes. Så då min vän. Nu har jag skruvat lite på din driver. Får jag gissa? Du får gissa. Jag tror att vi bara har ökat loftet. Ja. Det är alldeles korrekt. Jag har satt den på C7. Vilket innebär att vi har 2 grader mer i loft. Ja. Så totalt nu har du standard lie och du har 11 grader i loft. Ja. Så varsågod. Ja. Upplevs lite stängd, men inte alls farligt. Nej. Känner du någon skillnad på om du hade haft en annan driver som du ställer upp 2 grader i loft? Men enkel sleeve, ja. Ja. Så då upplevs den mycket mer stängd. Absolut. Alltså, eller det är ju standard att den upplevs stängd. Absolut. Skulle du säga att när vi bara ser upp denna, är det någon skillnad på den biten? Eller tycker du att Cobra-drivern med den nya adaptern ändå håller sig bättre i förhållande till andra drivers? Jag skulle säga att den är ganska snarlik Titleist Callaway. Ja. Men det är ju alltså dubbelkogg eller enkelkogg. Gör det lite bättre. Ja. Men sjukt snyggt. Ja. Absolut. Ganska enkel att träffa bollen hyggligt med, tycker jag. Alltså när den är så här då. Lite upp på spinn ser vi här när du står 11 grader. Borde vi ju se. Borde vi se. Vi kommer se det ännu mer sen. Men slå några bollar till. Ja. Ganska bra drive. Men ju mer loft, desto rakare spin axis. Makes sense. Men tänk då 10,5 till 12,5. Vilken missil! Nej. Så den här missen kan man ju leva med. Alla dagar i veckan. Det räcker så. Nu vill jag pilla lite mer på den. Nu ska vi testa en helt annan grej. Så då min vän, nu ska du få testa någonting som vi aldrig någonsin kunnat testa förut. Kul. Jag har satt in denna i H4. Ja. Det innebär att jag har sänkt loftet med 1,4 grader. Jag har också gjort en 1,4 grader flat. Så lägre loft och mer flat. Det här ska bli spännande att se. 4. High 4. High 4. High 4, high 4, inte 4 lamm. Som en vis man en gång sa. Det ligger extremt trevligt. Det här tror jag... Det här ser ut att vara höger. Boom. Så man känner ju självförtroendet att den här inte kommer gå vänster. Så kan man lappa på den lite. Ja. Högsta bollhastigheten idag. Alltså, hade jag kommit ut här nu på ett smalt par 4-hål så bara kunna sikta på vänster kant och bara ösa. Ja. Det är ju självförtroende om något. Ja. Kan vara så. Man börjar bli lite trött också. Ja då. Så vi vill att den ska komma ut. Alltså, den ser ju trevlig ut. Mår ju skitbra över den här. Är vi över 180? Jajamän! Så vet du vad jag tänker? Berätta för mig. Berätta för mig. Nu vet du, berätta och för mig. Det här är helt sjukt. Jag bara står och tittar på den här driven. Och tänker prinsesstårta. Ja, jag mår jättebra. Jag är ju sån som... Jag kan ju titta på precis vad som helst. och tänka... Prinsesstårta. Nej men alltså, här blir man ju så här bara... Du vet en prinsesstårta, man bara stoppar huvudet rakt ner. Lite så jag får den känslan alltså. Riktigt nice. Ja. Men den sista driven, 180,3 boll. Ja, nu ska vi över. Den borde vara över. Den är över. Välkommen till 181,1. Tack. Vi ser ju ännu tydliga tendenser. Skulle jag vilja påstå, ja. Med det här. Japp. Slå en till och så vill jag att du försöker liksom ha den som är lite mer gamer. Vanlig sving. Den sista var lite kanske att du skulle bara vara fräck. Och visa alla hur starkt det är. Försök ha ett vanligt Finding the Planet. Bra. Alltså, det sker ju ingenting med bollen. Nej. Tänk så här. Absolut, det ser ut som att jag står och slicear allting. Men det här mår ju ganska många PGA-spelare bra av. Att kunna starta något. Men alltså, hade du varit på banan så hade du, som du sa innan, du hade startat en vänster på fairway. Och vetat precis vad som händer. Vi ska testa lite mot hållet. Ska vi göra. Okej, Oskar. Alldeles nyss så slog du H4. Det innebär mer flat, lägre loft.
Ja. Nu går vi rätt över till andra sidan diagonalen. Ja. Så nu sätter vi upp den 1,4 grader i både lie och loft. Kul. Så vi borde, tänker jag då, kunna se andra hållet. Ja, men egentligen Lite nu då en hög drå. Om vi utgår från vad H4 gjorde till dig. Ja. Så vi kör några stycken här också. Det är helt sjukt vad en adapter kan göra grejer. Ja, intressant är väl ett ord att använda. Jag använder ju oftast adaptern mest för att tajma in bollträff. Ja. Men här ser vi faktiskt att det påverkar bollbanan. Ja, men vi kör några till. Den är ju inte rolig om man ska fejda på ett hål. Om man nu ska det. Skit i fejda på den. Klobba. Men förra var lite så här, vad ska man säga? Det måste ju finnas typ... Tänk Nikolaj Höjgaard sätter ut en låg kutt sådär. Den här är lite mer Rory. Hög drå. Mm. Kommer den tillbaka? Nej. Men den är ju rak och fin. Ja, men... Startar den lite för långt höger för att jag tror att Trackman ska fatta att han drog. Bra slag. Tackar. Lite låg på facet kanske. Ja, en aning. Men det är okej. Ja, absolut. Mycket bra. Tack. Jag tänker att vi nöjer oss där. Vi byter. Du får slå lite. Så ska jag ställa mig på den platsen jag trivs bäst på. Yes, André. Är vi redo? Vi är redo. Nu har du fått din favoritklubba. Jag tror det i alla fall. Ja, men alltså, du har ju varit lyrisk sedan dag ett på den här. Jag gillar ju stora huvuden. Jag gillar snälla huvuden. Jag är inte den bästa driverspelaren. Det vet har varit och skulle jag ändå vilja påstå. Du har fått lite dålig självförtroende. Ja, men jag har haft mycket hjärnspöken senaste perioden. Nu har inte jag svingat en golf ordentligt på länge. Så jag tror vi kommer se ganska... Vi kommer inte se så mycket exklusivitet av mig idag. Jo, det hoppas jag. Men det ska bli intressant att se vad den här driven gör för dig. Nu börjar vi med inställning A1. Vi kommer köra samma inställning för dig. Precis, och jag kör då en Max K. Ja. Det nya huvudet. 10 000 MOI står det här. Något sånt där. Jag har döpt den till DS Adapt K. Så att alla där hemma förstår vilken driver vi pratar om. Och 10,5 grad i standardlopp. Yes, ös på! Ösa på. Tänk att jag börjar bli gammal. Peggen flög framåt så det måste varit ett dåligt slag. Varför det? Vad vill du se en driver då, André? Jag vill se en driver som alltid är i spel. Bra. Faktiskt. Bra. Sen om det är lite höger, lite vänster, det är inte riktigt som mig. Nej. Det är inte där som jag Nej. gör bort mig. Ja. Oj, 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 oj. Ja, alltså högt. Högt, ja. Jättehögt, eller? Det beror på vad man jämför med. Med mig. Alltså, du brukar ju slå högt, men din brukar dala. Du brukar ju få lägre landningsvinkel än vad du får nu. Ja, det är ingen vidare fart. Känner jag. Den kändes lite högt träffad. Ja, hög tå. Bra. Jag vill ändå behålla den. För att det här är så intressant när det kommer till dig. Den lät mer köttigt. Ja, stängt blad tror jag. Ja. Vi byter då. Ska vi se vad vi går vidare med. Helt enkelt. Ja, André. Nu ska vi då sätta den här på. Du ska få gå samma skola som mig. Samma skola? Ja. Så C7, alltså 2 grader mer loft. Standard line. Se du vad som är uppe på 12,5 grad. Jajamän. Se vad som händer. Wow! Fly me to the moon. Den petar nästan Gud i röva. Den är hög i alla fall, men alltså... Jag ser inget problem med det. Inte jag heller. Den är ju mitt i fairway. Ja, ja. Den tar vi. Köpa större projektorduk nästa gång bara. Intressant. Intressant. Den där är fan riktigt sned. Det kan jag tycka faktiskt. Vad upplever du gör att den går så snett?
Jag vet inte, jag tyckte inte den kändes så. Nej. Jag trodde den slår bättre. Ja. Det är ju det som är så när man kommer ut på banan. Och man slår det här slaget och bara, men här kändes bra. Sen ser man bara så 47 meter out. Ja. Nej, men sen är det alltså, loftet är ju mycket. Ja. Den upplevs ju lite mer stängd. Ja. Det gör den. Ja. Inte så mycket dock. Nej. Ja, men det är ändå lite exakt så som jag innan. tyckte. Ja. Nice. Ta en sista där. Men den är ändå ganska bra slagen. Jag längtar till den dagen när du har haft en så hög så att vi inte ser det blåa strecket på andra sidan där berget är borta. Då måste man så långt. Då har vi lyckats. Då måste man få Men så... eftersom alla leverantörer säger 15 meter varje år. Ja, så snart är vi 10 där. år kanske vi är där borta. Bra. Räcker så. Den var bäst hittills. Ja, fick vi ut lite också. Sjukt bra. Ja, vi byter. Så ser vi. H4 nu då, André. Samma som du hade. Det var lite flat, lite ner. Eller ganska mycket flat och ganska mycket ner. Nu ska vi se. Minus 1,4 ner i loft och minus 1,4 flat har du sagt. Så vad tror du kommer ske? Ja. Nu ligger den ju gott. Eller hur? Vi känner du prinsesstårta? Ja. Prinsesstårta. Grön. 3 rosor. 3 Och så står det så. Hit it long. Ja. Står det. Den flykten är bra. Fler sådana. Klackar. Ja, men den blir intressant att se för dina klackar brukar ju oftast tendera att gå ganska mycket vänster. Räcker med 2 till. Kom igen nu, du orkar. Vadå, är det prestige eller? Nej, ingen prestige. Men sluta. Den får vi ta bort. Vet du det värsta är? Nej. Varje gång jag slår nu så öppnar sig knappen. Nej. Jo. Nej. Bra. Känns som att du trivs ganska bra i den här inställningen. Ja, men det tycker jag. Som sagt, den ligger... Jag tycker den ligger jävligt gött. Ja, en till. Bra. Räcker så. Den var lite sämre träffad, men det räcker så. Bra, då byter vi till den sista här nu då. Så vi ska upp i loft och upp i laj. Upp i loft, upp i laj. Då ska vi ha D8 nu då. Och det är alltså, som vi sa innan, helt tvärtom. Ja. Så från ena hörnet till det andra hörnet på den här lilla fina. Med loft, med laj. Yes. Nu känns det återigen som att vi kommer vilja strypa den. Det behöver du inte känna. Slå bara. Kompensation. Ja, men du ser ju. Ja, visst. Ja. Bollträff. Mycket bra. Oj, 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 oj. Bra. Vet du vad jag tycker synd om? Mig. När vi tittar på de här siffrorna. Nej. Det är alla PGA-tränare ute som kommer bli av med sina jobb nu när den här funkar för vem som helst. Är du med ratten? Ja, Ja. det här är helt sjukt du. Klack. Kanske inte botar det där, visserligen. Nej, alla är ju... Nej, ni tränare, ni får jobba kvar. Men vi går in och kollar lite i detalj här nu då. Får jag ta en till? Det kan du få. Har jag haft någon längd hittills? Det känns inte som jag Om fått du har så haft mycket någon längd. längd. Ja. Den har varit 45-75 hela tiden. Ja, men visst har du haft det. Du har haft rätt bra carry-längder faktiskt. Ja, det känns inte så. Carry-längden är bra och det jag älskar att se. Så den här driven ska du spela nästa år. För att din spin har aldrig varit så här bra någonsin. Men vi testar om jag försöker ligga på lite mer. Ja, kör på. Den var bra i ballspeed. Vad tror du den ligger på? I ballspeed? Ja. 68. 66. Men alltså, vi har ju ganska mycket loft på den. Ja, den är på 12 grader. Vad tror du har i spin? 2 och 4. 6. Ja, för jag träffade lite tunt. Lite lågt på facet. Men vi kollar lite siffror. Jag kommer ta fram dem här i table. Jämföra lite grann. Och kommer trycka bort lite siffror här också så vi inte tittar på allt. Ja, gott. Okej, Oskar. Nu har vi slagit lite nya Cobra drivers. Ja. Vi har testat ett LS-huvud. Du har testat ett LS-huvud. Jag har testat ett Max K-huvud. Och vi har ju framförallt
testat och lekt med adapterinställningar. Vi har gått högt och lågt och flat och upp och allting. Så nu tänkte jag berätta för dig att du ska berätta för mig vad du kan se på detta. Ja. Så vi börjar kolla på dina siffror. Ja. Du slog ett Darkspeed Adapt LS-huvud, 9-gradigt standardhuvud. Ja. Vad A1 första standardinställningen? Ja, men A1 går ganska långt. Som vi kan se där, 298 average. Det är bra. Det är sjukt faktiskt. Du är en stark pöj. Ja, men faktiskt. Jag slår den med en landningsvinkel på 35. Och när vi pratar höjd ofta så pratar vi oftast landningsvinkel. För jag skiter lite i hur högt du slår driven så länge vi har bra landningsvinkel. Så den stämmer ju rätt bra överens med den som jag faktiskt har dragit ner i loft. H4-inställningen. H4-inställningen går faktiskt något kortare. Detta tror jag beror på lite spinn och sådär. För att när jag drog den lite höger så spann den lite mer. Men är det någonting jag har extremt mycket problem med ute på banan så är det en tvåvägsmiss. Tittar vi dispersionmässigt så ser vi att ljusblå och gul, det var där vi hade standard line. Så att ljusblå var ju den när vi drog upp loftet lite grann så den går kortare. Inte konstigt. Inte särskilt mycket rakare för att jag känner att jag behöver kompensera för det. A1 träffar jag bra, den går ganska långt. Den går ganska så centrerat men åt båda hållen. Den hade jag inte velat stå på 18 på Augusta med. Nej, vilken färg pratar vi nu? Gul. Precis. Och tittar vi då på vad vill man spela för skruv? I det här fallet skulle jag faktiskt kunna bestämma vilken skruv jag vill spela. Vilken grej, eller hur? Ja, men, och det är ju lite det som vi trodde ju lite det skulle vi landa innan. Alltså, så här, vi har ju jobbat efter Cobras den här fina adaptern. Vi kan se väldigt tydligt att om man säger most right säger den här. Okej, du satte vi den på H4 för din del. Då ser vi väldigt tydligt också att din dispersion är mest åt höger med den. Och vi hade även en D8 på dig. Vilken färg var det? Gula kanske? D8 eller ljusblå? Var den ljusblå. Ja. Där hade vi ju lite hej på dig då. Så titta, inte ljusblå utan mörkblå. Ja, precis. Så den är ju vänster liksom. Så att, jag skulle säga, om jag hade fått välja en av de här så tyckte jag att jag slog den nedställda flätta för den gillade utseendet på mycket bättre än den mörkblå. Så att jag hade ju valt att ligga här ute till höger och då kan man tänka sig varför ska vi använda den som är snedast? Jag skiter lite hur nära mittlinjen vi är i en trackman för där siktar vi mitt i duken. Det handlar ju om vilken är tajtast. Och där är det ju den mörkbruna. Eller den bruna. Men vi har tajtast dispersion både i längd och bredd. Exakt. Någonstans. Det är den lilla klutten vi vill åt. Och tittar vi på curve, jag vet inte, där har vi den. Om vi tittar standard deviation där så har vi 11,6 på standardinställningen. Standard light 2 grader mer. Och ska vi se här på den övre här som var 1,4 upright och 1,4 upp i loft. Där har vi en consistency på 1,6. Den är ganska bra. Men jag skulle säga att 6,7 på den här, som alla är höger. När vi pratar H4 då, så ner och flat. Exakt. Jag upplevde den som lite bättre. Nu har vi liksom förfinat siffrorna lite grann för att få liksom rätt värden på det. Men jag upplevde den mörkbruna som rätt fikt för mig helt enkelt. Ja, men framförallt, jag tror det är viktigt att säga det. Om vi går tillbaka och kollar på dispersion den här. Ja. När vi ser alla våra färger och prickar. Någonstans som du var inne på, nu står vi inomhus, det är raka linjer och allting. Hade du varit ute på banan och vetat, den här kommer gå 2,95, den kommer ligga på samma ställe. Det är bara för dig att sikta lite med vänster. Hade du siktat om en vänsterkant fairway varenda gång så är det antagligen mitt i fairway eller strax höger på fairway varenda gång. Och jag som hatar missa vänster. Ja, men precis. Alltså, du bygger upp ett självförtroende någonstans i dig själv också. Så jag skulle kunna säga så här. Med hjälp av Future Fit 33 så har vi definitivt kunnat styra din bollflykt och bollbana och vart du landar någonstans. Mycket mer än vad jag någonsin skulle kunna tro faktiskt. Frågan är, gör det för mig? Jag har inte sett mina siffror, så jag har ingen aning. Trycka bort de här så ska vi kolla. Här har vi dem. Yes, här har vi ganska tight på alltihop. Lite större än vad du hade. Ja. Sen ser vi att det här läget kanske blir lite rakare med din mörklila, så den som är 12,5 grader loft. Ganska mycket loft. Kollar vi längdmässigt så är den som vi ställer ner i loft ganska mycket längre än allting annat. 2,77, det är ändå... Ja, vi är 7 meter längre än den näst bästa.
Och det är också intressant att den näst bästa inte är standard, utan det är den som är lite upright och lite upp i loft. Ja. Och tittar vi på dem så har vi blåa tenderar att vara lite mer på vänster sida. Standard är ganska så båda hållen. Röd då som är lite mer nedställd. Ja, men jag skulle vilja påstå att jag hade gått på röd här om jag var du. Och vi båda säger ju prinsesstårta på den. Ja, nej, men så. Men bra, liksom. Nu vet jag att vi fokuserar mycket på adaptern. Och nu ser vi både på mina siffror och dina siffror. Vi kan styra löjligt mycket via 33 inställningar. Men en sak som jag ser väldigt tydligt här. Vad var det första du frågade mig när jag började stå? Det kommer jag inte ens ihåg. Du frågade, vad vill du se i en driver? Ja. Och jag sa, jag vill att bollen ska vara i spel. Ja, någonstans där i mitt driver-förtroende nu. Och där är vi. Och oavsett egentligen vilken inställning vi har jobbat med här, så är nästan alla i spel. Absolut. Vad beror det på? Jo, det beror på att spinnen är extremt mycket högre här. Nu ser vi inte spinnen i just det här formatet, men när vi stod och slog så brukar du ligga någonstans mellan 1600 till 2000 varv. Nu låg vi någonstans mellan 2002 och 2008. Jo, men just det här att ha ett huvud, om vi kollar på Max K, om vi pratar om den igen, ett huvud från Cobra. Cobra har kunnat göra förlåtande där förut, men jag ska säga här tar de ett steg upp. Jag har pratat om det förut, jag älskade Ping 10K i sättet hur den levererade. Jag skulle säga att det här är lika bra för min del. För jag vill kunna linea upp en klubba i handen och känna okej, går den lite höger, går den lite vänster, det är fine. Så länge den är med. Och kan jag få ut en 260, 270, 280 så är jag jättenöjd med det. Jag gillar verkligen så här, kollar vi var vi ligger i landningsvinkel så någonstans 38 grader på en driver är jättebra. Du som slår högt får gärna ligga lite över, det är okej. 39, men 45 där börjar vi prata för mycket. 44,4 också. Där får vi en total längd som är kortare helt enkelt. Kanske carryn är lite längre på någon av dem, men kollar vi här 256,8, 277,7 jättebra. Men avslutningsvis, hiss eller diss för Future Fit 33? Ja du, jag skulle säga en hiss på det. Ja, men jag tror det kommer bli ett verktyg som vi kommer jobba med mycket under 2025. Jag tror att allt fler kommer vilja och behöva testa Cobra Drivers. Och jag hoppas faktiskt att vi har fler tillverkare som kommer haka på i framtiden och jobba med mer inställningar. Ja, men grymt. Grymt. Så att vi tackar för oss och vi tackar Cobra för att vi har haft deras grejer på test här idag. Och från och med nu egentligen så kan du köpa driversarna nu. Du kan ringa och boka fitting med Oskar. Och fram tills dess så är det faktiskt som så här att god jul. Är det så? Ja, inte det kanske kommer någonting däremellan, men det är ändå nära jul just nu. Vart är min julmust, frågar jag då? Den kommer. Vi hörs och syns och tack så jättemycket för idag. Ha det gött, hej!